De två program som har fått flest röster av tittarna är... Och kristallen till årets program går till... Gills veranda. Herregud, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så glad. Tack så hemskt mycket för alla som har tittat, alla som har röstat. De här fantastiska människorna, Björn, Teresa, Jesper, Caroline, Johan, Klara, Jill och alla andra som inte står på scen nu. Det här var det värsta jag gjort i hela mitt liv och det absolut bästa. Jag säger en gång till, krossa patriarkatet, krossa rasismen. Jill, säger du med? Jag säger tack för all kärlek som jag får varje dag på grund av det här programmet. Och tack till alla som har varit med och jobbat med det här. Vilket slit. Underbart. Tack ska ni ha! Grattis! Dubbelpris till Gill alltså. Man behöver alltså inte vara programledare, man ska tydligen vara artist i tv-branschen. Hörrni, det är slut för ikväll. Publiken i där hemma, ni har skött er jättebra. Ni har ju nästan lyssnat på allt. Ja, och tack alla ni där hemma som hjälpt till och röstat fram era favoriter. Och ett extra jättestort grattis till alla lyckliga vinnare. Mm, och vill ni se mer, då får ni gå in på TV4 Play. Där finns det intervjuer med vinnarna backstage. Kan vi få upp alla vinnare nu så vi får ta bilder, ta på er och bara hylla er lite mer. Kom upp allihopa nu. Ja, det har varit en lyckad kväll, men vi har lärt oss en sak. Det räcker inte med 6 programledare. Nästa år, då är vi 20, eller hur? Yes, hej då, TV-tittare! Hej då! Tack för ikväll! Tack för att ni har tittat! Bra jobbat ändå då!